vi laga köttbullar och grisiska potatisar. Det viktigaste är från början att man tvättar bra sina händer om man arbetar med mat. De här sakerna behöver vi idag. Potatisar, lök, olja, olivolja, salt och köttbullar. De kan ni göra själva eller köpa. Okej, nu skalar vi potatisarna. Ni tar så många som ni behöver. Ta potatisar som är ungefär lika stora. Okej, och sen skalar ni dem helt igenom. När ni har skalat potatisarna, då ställer ni på en kastrull med vatten. Nu kör ni löken i små, små bitar. Vi har här två lökar, men de har lite mindre, så det är okej. När ni har skurit löken och vattnet i kastrullen kokar, då sätter ni in potatisarna. Det måste koka precis 5 minuter. När tiden är förbi tar ni ut potatisarna. Okej, de potatisarna låter vi nu svalna här ute. När potatisarna har svalnat, då skär vi dem i små tärningar. Det är nämligen det grisiska sättet. Och vi kokar dem först i vatten, så att det sen går snabbare för att steka. Nu steker ni potatisarna och köttbullarna som är helt kokta. När jag kokar potatisen i, kommer löken in. Så, sen när allting är klart kan ni servera det. Ja, och det här var restaurangstoffet.